Hej, hej allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon Quest. Jag blev väldigt sugen på att hoppa in. Det är väldigt många som frågat det där. Jag var såhär, ja men det känns nu när man är höglevlad så kommer det bli så himla svårt att hitta bra tempo på Pokémons och allt möjligt. Men, vill jag hitta en ny... Oh, Nabra! Ja, Nabra, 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 Nabra! Jag fick till en Nabra, jag överreagerade lite grann. Men yay, Nabra! Åh, fantastiskt! Det är 35, man ser inte ens rutan där. Vad är det där för någonting? Teleport. Inte den bästa, men om man uppgraderas då är den där fantastisk. Men det menar att det är svårt att få bra tempo i den här serien, för att man är som så här bara, ja, nu ska jag ju, du vet, nu är det långa banor och det är som långt innan på nya Pokémon och allting. Kolla, vi är så nöra att köpa uppgradering för sig. Det hade varit fräckt. Kolla här, 700. Hartaug, vi är nära. Det är bra. Det är bra grejer. Vi är på gång. Det är ändå på gång, det känner jag på. Vi har ändå bra Pokémon. Vi är på gång. Vi är laddade och vi är This will delay... No. Man kan tydligen köpa upp dem redan nu. Det hade kunnat få jättebra Pokémon. Vi behöver mycket bättre Pokémon just nu. För jag är bra. Eller de är bra, men jämfört med deras level så. Åh, oh, här får du en Pokémon Quest. Här är gift. Tack för att du gillar Pokémon Quest. Här får du en gift på 500 PM-tickets. What? Tillbaka till Basecamp! Basecamp, here we go! Basecamp! What? Vad var det om? Okej, all right. Då får vi en sån du vill ha. Max and Barry Charge plus 1. Mewtwo Arch, Arch. Ah, oh, fantastiskt. What? Varför fick vi den? Vad sjukt. Men Arch, det ser som att det ska vara något stort område då. Nej, men då, jag vill ändå ha den typ. Men jag vill ha den här. Vänta så här. Decorations. Mewtwo Arch. Åh, där över. Åh! Nice. Okej. Okay. Bak. Men vart ska... Kan jag haft någon annanstans? Jag tror inte det. Om jag flyttar någon annanstans. Va? Nej, ska vi hitåt? Men kan man bara ha en arch då eller? För det verkar som att det finns som ingen annan ingång riktigt. Det skulle vara här då. Mm, jag tror att det är den ingången. Precis. Så undrar om det är att man bara kan ha en arch. Men nu kan vi ha 6 stycken i batterien. Nice. Nice. Men kan man ha någon annan sån här man kan kolla på. För då finns ju ändå typ Pikachu surfboard. Känns som att det är multiple Pokémons. Det blir fler Pokémon i större chans. Men den kör vi på. Ja! Vi köper de två. Det finns ens Kangaskhan, den såg jag inte ens. Oops. Jag säger det går bra. Det här gillar jag ändå. Det här känns bra. Om jag nu kan placera ut den här, jag fick lite så bara, kommer det gå? Det går. All right. Men då vill jag ha den. Jag vill ha som man ser, för det går hållt den här och här. Här och här. Där ska vi ha den. Pikachu surfboard. Yay! Okej, okay, sen ökar vi, får större chans att få en Pokémon med nej, man kan få två Pokémon när man kallar på sånt här. All right, coolt. Då ska vi gå igenom 5 stycken batteripoäng nu. 2 expeditions. 5 expeditions. För vi är nära den där level. Kan vi ta den då? Ja, men den här tar vi ju. Vi kör. Vi har inga problem där. Vi hoppar, vi är till med över 1000 bättre. Så det är inga problem. Kanske kör 2 levels i rad till och med här. Vem vet? Det enda vet att jag har Leech Seed på den här som jag typ inte ens har prövat. Så vi ska pröva, för den har jag jättemycket grejer på nu. Man bara... Just det. Mega Punch! Jag glömde bort Mega Punch-styrkan! Fantastiskt! Så ska det se ut. Man bara äger, säger jag. Så ska det se ut. Hörrni, vill ni bli ägda av min Super Punch? Vart är de? Hallå? Där. Det är en Onix! Hur är du? Och ta den här. Och ta den där. Och ta den här! Ja, poof! Så bra! Men kan ni sluta med det där? Jätteirriterande. Jaha, den missar jag helt och hållet, men det är lugnt. De har ingenting på oss. Brrr. Fantastiskt bra. Det gillar vi. Brrr. All right. Okej, jag trodde det skulle vara en Pokémon där, för man såg berget där. Men det är lugnt. Vi kör Wild Pokémon. Ursäkta mig, men ta min special. Ta min special! Men vad gör de? Alltså, den här ska ju heala en i vanliga spelet. Men vad gör de här? Ska de typ stå på dem för att healas, kanske? Jag vet inte. Jag kanske borde läst på egentligen. Yeah! Kasta sitt ben. Cubone. Jag vill ha en Cubone. Cubone. Eller Marowak. Oh, en Hunter! Hunter! All right. Hör du det?
Hanka! Just det, ta mina... Wow! Ta dem! Ta och äg dem! Ghastly! 6000 på Ghastly! Oh, Jesus, vad händer där? Just det, Mega Punch är ju 2 stadier, jag glömt bort! Äg dem! Du ska bort! Och du ska också bort! Du missar den! Ja, det är lugnt. Okej, äg! Boink, snyggt! Och kan du äga? Hadouken! Oh, bara 3000 nästan, det var ganska lite egentligen för den här, för den attack. Den var så himla mycket bättre. Den är så himla skevt, ta den där! Easy! Healar den eller vad gör det? Jag förstår inte! Kanske bara gör illa området i och för sig. Buff! En gång till! Buff! Fantastiskt, vilken grej! Jag älskar det där, det är så bra. Wow! Alright, det fick bra grejer också. Bra jobbat teamet. Klapp på axeln. Vad fick vi för något? Oh, level up! Snyggt, snyggt, snyggt. Jag vill uppgradera min Onyx till nästa, vi levererar den. Det var ingen dålig Sturdy Stone. 300. Det är inte dåligt. Oh, nästa expedition bonus. Ooh. Alright, men om man ska gå in nu på... Om jag vill ge... vi gissar på Kalahanna ändå... 650? 65! 650. Jag kan inte prata idag. Alright, för då... Man, den är här. Kolla, den är jättestark. Då tar vi bort den här då. Blup. Nice! En annan som har någon svag... Jo... Jigglypuff får en som är svagare, tror jag. Men den är bra, den är bra. För det här, det står, det var någon som sa i kommentaren att det här inte var shiny. Men det står att det var shiny, jag fick en shiny mall för den har en sån där. Men då sa att de ska ha gröna ögon då. Jag vet inte, ni har väl säkert rätt, men det stod shiny. Så jag bara, ja. Men jag har väl hört fel. Execute, varför har den? Men då har den en sämre. Det har den definitivt. Men här finns det en som är på 200. Men vi kollar för den var ändå sämre fast den var guld. Och guld är riktigt nice. Men här ska vi så... ska vi se här. Nej men den där var inte... Den där var lite... Nej, det var inte alls det. Ja just det, jag har ju haft en annan execute. Jag har glömt bort. Min gamla, lillen. Den här är också, den är så höglevlad. Jag kan inte få så mycket. Jag tror inte jag får så mycket. Jag får ganska mycket, men det är ändå bara... teleport liksom. Jag kan få väldigt mycket attack här. Det är 3 sådana och en sån. Men jag snor dem där. Nej, nej, Onyx. Vi har kvar Onyx just nu. Men vi har kvar Abra i fallat. Eller jag kommer inte offra dem precis. I träningen. Upp, det är så där guld just det. Vi kan köra det här igen tror jag. För då har vi en chans. Ooh, vi har precis samma. Ja men det är lugnt. För då får vi också guld på den. En guldbitter. Och då hoppas vi på någonting riktigt starkt. Det kan bli nice. Så vi måste göra lite risky business här, vet ni. Hopp! Kör, kör, kör! Punch! Upp! Jiggly! Punch! Everybody bites the dust! Bam, bam, bam! Okej, okay, så. Ah, snyggt. Jag vill att den ska heala, jag vet inte varför jag inte gör det. Du! Ett stål! Mega punch! Jag just kommer igen. Oh, snap. Just det, den där är ju... Den kan sprängas på, så det är inget bra. Åh, bort med dig! Oh, vi tog bort det precis innan det ska sprängas. Gud, vad tur vi hade där. Oh! Haha! Oh, snap! Okej, okay. Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Åh, vi tog bort den! Gud, vad bra. Det är jättebra. Mycket bättre än vi gjorde med de där koffingsarna som vi gjorde för några avsnitt sedan. Det var fruktansvärt. Men Voltorb som är nästan farligare i det här fallet. Eller nu var de från hög level, antar jag, men... Jamen! Nej, jag tycker fel, okej. Okay. Jag tänkte, vad gjorde jag sådär för? All right, hörru du. Boff! Nej, du missade Jigglypuffen. Vad tusan. Jag måste lära mig timerna där bättre. Men det går bra. Det går ändå framåt. Det går mycket framåt här. Inga problem. Bam. Oh, en Rhyhorn? Nej, jo, Rhydon. Rhydon är det, just det. Rhydon, uppgraderingen. My bad. Hörru du. Ta och... Oh. Oh, wow! Det var en blandning, all right. Och en till! Det här är min lucky day. Au! Nu du, ska du bara smaka på Mega Punch. Och en Mega Punch. Och en sån där. Rattoon. Ah, det här går ju lysande. Okej, okay, Mega Punch. Och ta sån. Och Mega Punch.
Den är bäst alltså. Ja, men slå på... Wow. Inte min Jigglypuff. Ah, fantastiskt. Awesome sauce. Gick ju superbra. Åh, den där guldisen. Kom igen, hoppas den är bra. Bra XP. Okej, den var bra. 315, det var inte den bästa, tror jag, kanske. Critical hit damage plus 9. Är det procent? 9%? Är det plus 9 damage? Jag vet inte. Jag fick en sån här också, vad är det här för mig? Challenge. Nej, men tackar. Tackar och bockar. Vi ska lägga in då den här på, vem ska få den? Jigglypuff. Våran, tror jag. Den är bra. Det är nog en av mina bästa. Det är nog min, det är min tredje bästa. Kolla här. Pop. Jigglypuff. Jigglypuff. Så bra hon är. Eller han, jag vet inte om hon är han. Står det, det spelar ingen roll. Okej, då har vi jättemycket grejer. Är det någon som behöver sånt där? Nej, det behöver inte det. För jag tror att vi har ganska bra ändå. Vi köper det här. Fantastiskt. Jag tror man ska behöva gå igenom där typ en gång till för att du levla upp nu egentligen. Men hur är det här om nu får vi någon bonus där? Det är därför vi inte har kört det, va? För vi inte får det. Vi får ingen bonus där, det är därför det är lite läskigt. Och här är vi långt under. Och här är vi 500 under. Ja, vi kör. Vi kör. YOLO. Vi kör bara. Vi har inga problem med det. Vi gör våran grej. All right. Jag är redo. Oh, snap seal. Vad är ni här? Mega. Nej, oj. Mega punch. Mega punch. Det är så bra. Hör du? Så ja. Ja. All right. Åh, massa fler seals. Det är lugnt. Jag ska hoppa in med en sån. Okej, jag missar den då. Gör det. Och vänd på steken. Jag vet inte vad den gör. Jag måste läsa. Jag glömmer alltid bort det. 2000 ändå. Det är inte dåligt. Det är bra. Riktigt nice. Åh nej. Hör du? Åh, hoppa bara fram. Så boss. All right, kör. Bam. Åh, snyggt. Åh, del. Åh, så. Nästa det är det. Okej, men nästa. Ta sig sagan. Det är bara att köra. Och kör. Vi kör en punch. Snyggt. Fortsätt. Äga. Det är en bänk på... Vad uppgraderar på seal? Är det fortfarande? Dewgong heter den. Just det, jag glömt bort. Dewgong. Hör du det? Punch! Jag tog ner på... Det var två styrs där. De bara nere. Hör du? Tycker det är okej att attackera min gubbe ensam där? Är det okej eller? Nej, det tycker jag inte. Punch! Såja, snyggt. Jag vet vad den gör? Vad händer där då? Får den i väggarna? Det är lugnt. Där har vi. Om vi inte gör någon special nu. Vissa gör ju det för ett tag liksom. Puff. Kassa. Den var så himla snabb. Lägg ägg med det där. Lägg av. Punch. Och en till. Punch. Snyggt som tusan. Okej, ta den. Vad händer där? Den är frozen, typ. Jag vet inte. Jag vet inte vad det innebär, men typ frozen kanske. Vet du, är väl typ isvatten? Jag vet inte. Kanske bara vatten. Jag har glömt bort de gamla effekterna. Vi klarar det i alla fall. Hoppas han var 400. Det var kul att vi fick en på 400. Det var sjukt nice. Okej, långt från level upp. men det här var ju inga dåliga grejer alls alltså. Nästan 300 på två stycken. Jag vill ha en på 400 för jag vill ha någonting så här. Tänk om jag fick något helt rare. Helt galet rare. Det var coolt. Men vi gör så här. Jag kör igen en gång till. Och jag klipper bort det. Så vi kommer bara till bossen. Så vi får lite mer XP och lite grejer. Vi kör på det. Dewgong, vad är det igen? Ge mig den där sweet XP. Alla XP vill jag ha. Ägg Dewgong. You be gone. Nu är det snart du som är gone. Jag klipper ut det där, det var inte okej. Nej. Jajamän, som en chef. Så ska det se ut. En till liten bricka. Det är bra, så vill jag ha det. Bididip. Level upp, tack Onyx. Det är så långt jag får nyga det, så paus då. Jag vill ha över 300, kom igen. Snälla.
Kan man be snällt? Kan man be lite snällt? Det var en runda kvar, ah, vi kör. Vi springer igen en runda till kanske för att få den där sweet XP som vi verkligen, verkligen behöver. Vi börjar komma upp lite igen där i bonusen, men vi måste verkligen... Man ska ha fler Pokémon byta till, då ska jag egentligen pröva den där Abram, men det är ju Psychic. Och det här området så får man bonus av Psychic, i och för sig. Det kanske jag inte tänker på nästa gång. Kanske jag ska göra. Kanske byta bort någon... Fast jag tror inte... Jag tror att... Execute kanske bara är gräs. Jag tror att den var... Psychic. Det är en uppgradering som är i och för sig. Ja. Men vi prövar det sen i alla fall. Jag klipper igenom det här till vi kommer till Bosnien. Så nu händer det grejer kan jag säga. För Jigglypuff och någon annan fick bara jättestryk av de gubbar. Så de har jättelite liv kvar. Vilket skrämmer mig lite grann. Men jag tror fort vi kan ta det här. Det har gått bra så himmelens bra andra gången. Men det, om det inte fokusar Jigglypuff kanske. Vi får väl se. Ja men du, gå först du. Det är bra. Du har det här. Bam, bam, bam. Ta bort alla små gubbar. Ta bort alla små gubbar. Bomb. Och en gång till. Och... Ah, den frös oss först jag gjorde. Shit, på fritt. Det här var inget bra. Okej, seed. Oh, snap. Det är lite ont. Ja, men det är lugnt. Det är nere. Bra. Kom igen, ta ner dem. Buff. Du. Buff. Och en till. Gisses vad den gjorde ont den här gången. Det här tycker vi inte alls om. Hör du? Oh, snap. Gick det varför nere vad som kommer upp igen. Det här går fort, vet ni. Och så mycket HP var det gubbar då. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är en defense battle. Vi bara står där och tar det. Inga problem. Jag gillar att göra en grej. Du fick tillbaka med mycket HP alltså. Halva. Det är inte dåligt. Det är väl någon gjort det en gång i och för sig. Man fintar tror jag. Tobba ett tag och tillbaka. Men därför är det bra med de här guldgrejerna. För de ger ganska bra... revive. Det är som... rate. Alltså frys ner mina kompisar. Hur schysst är det? Det är det som gör det svårt för dem att nedfrusna. Du, punch. Punch! Snyggt. Åh, boff. Så, timingen där alltså. Hot dog. Ja, men står det och illa sig bara hela tiden på den här. Det är bra. Yay! Ja, oh, all right, nice. Det gick ganska bra ändå. Papapapap. Jag vill att execute går upp i level. Så att den kan inte utvecklas eller någonting. För då kan det bli så himla nice. Jag vet inte om det får nya attacker eller någonting, jag har ingen aning. Eller hur den utvecklas för den delen. Måste de ta gräsgrejer för det kanske, jag har ingen aning. Men vi går till base camp och det finns en liten chans att vi kan få en till Pokémon när vi gör den här nu. För vi har vår Pikachu bräda. Åh, oh, nice. Okej, kom igen. Tack. Ja, tack. Okej, okej, bra. Vi kör. Okej, kom igen. Kom igen. Vad är det där som? En Machamp! Machop! 49! Det här är bra den här, den har 6 stycken öppna liksom. Och ganska, jag vet inte om det där är bra. Men den har ändå, okej, vad har vi kolla. Rolling Kick. Den är bra med fight liksom, fighting, men det var där, Rock Smash. Alright, en ny Pokémon. Så måste vi lägga in mer grejer i vår gryta. Så ner i grytan. Så, 15. Okej, men då kör vi... Sån. Och sen kör vi lite färg i den här. Så då lägger vi... No! Bort med den. Så, vi gör så här. Lägg in en sån. Och så lägger vi in sådana där. Så, nu är det. Fantastiskt. Det är som en gourmand, det känner jag mig som. En gourmandkock. Fantastiskt. All right, coolt. Nu kommer jag att klippa den här episoden lite mer än vi brukar göra med de här episoderna. Så, det kommer säkert vara lite kortare. Vi kanske är bra för vissa, kanske mindre bra för andra. Men, det blir inte nice. Det är som nästa gång, nu kommer vi ganska långt ändå. Det trodde inte vi skulle göra. Jag trodde det skulle liksom bli ganska segt. Jag tänkte bara, men hur ska jag klara av det här? Men det gick ju bra. Vi kommer ändå klara av 3 världar. Det är ganska bra. Faktiskt riktigt. Och då måste vi ha, det här ska vi ha Psychic för bonus. Så Abram kan vara ganska nice. Tänker jag. Om man byter ut någon, typ, jag kanske är dags att byta ut Onyxen då. Vi kan pröva. För den här har ju ändå Grass och Psychic, men den är ju inte Psychic liksom. Jag får ingen attack som är liksom det, tänker jag. Det kanske är dags att byta ut Onyx, även om det gör mig så ont. Vi kanske måste göra det, vi prövar. Nu kan jag inte gå in den banan, men jag vill bara se vad vi får för effekt liksom. Om vi då prövar in... Ändå 40, den var ändå bra. Vi lägger in den då för att få bonusen där. Och så snar vi in den på Onyx. Bonk. Och så då ska vi göra Power Charms på den också.
Och ska vi se hur, vi kan, hur mycket vi kan boosta den. Till exempel, först boostar vi med den där. Och så ser vi, kommer, tar vi en till sån. Det här är mycket attack, alltså. Det här blir skillnad. Vi tar den. Oh, här är frågan. Ja, han bara en sån. Det är en vanlig stone bara. All right, för då har vi, det är massa stones. Vi kan faktiskt nämligen välja, jag tror det, vi vill ha en till stone. Alltså jag tror att vi vill ha HP. Men vi kan ju välja en sak, men då kan vi ta en till attack. Vad ska vi säga, jag vill ta, ja, men det här är den senaste bästa attacken, så säger jag efter det. 1100 och 600. Vi kommer upp till typ, vad var det, 8? Jag kanske kolla det först egentligen. Det är inte så bra. Jag tror inte det är så bra. Så har vi en plus 2000. Det säger vi har fortfarande inte en chans. Så fick vi mindre i basattacken. Men det ökar i bonusen här. Men det är ändå den här är lägre. Så vi bara, kommer bara upp till 9260. Så det är fortfarande... det är ändå 2000 under liksom. Nej, det var nog inget bra byte tyvärr. Nej, men vi fick bonusen så gavs inte så mycket i slutändan. Mm. Ah, ja, men jag gör så här. Jag kör den här videon här och till nästa video då har jag bytt tillbaka. Det blir bra. Tack för att du tittat nästa gång. Det är jag som Danne och hej då.